Prolog Söndagen den 31 december. Han ser sig omkring och har svårt att dölja sitt frakt. Brats, så långt ögat når. Och korkade brudar. Wannabees. Några i hyggligt smakfulla klänningar. Andra utstyrda som de slampor de är. Å ena sidan, vad kan man vänta sig av en nyårsbal på Stureplan? Å andra sidan, lite kvalitet hade inte skadat. Han hade betalat nästan 3000 för biljetten. Det hade varit värt 10 000 för att hålla packet på avstånd. Vem fan har släppt in amatörerna här? Gjorde de vad som helst för att sälja biljetter? Hade han vetat det här hade han kunnat förvalta årets sista timmar på ett betydligt bättre sätt. Nu är det för sent. Det handlar om att överleva ett par timmar till och överlevnaden består i ett par strängar kox. Han känner diskret efter i fickan att den lilla plastpåsen ligger där den ska. Sen plockar han åt sig ett glas välkyld Bollinger från en silverbricka och styr mot toaletten medan han artigt leende hälsar på dem han känner. I damrummet bättrar hon på läppstiftet, drar borsten genom håret några gånger och rättar till den vackra sidenklänningen som lämnar hennes axlar bara och smiter åt kring kroppen som ett fodral. Hon blinkar åt sig själv i spegeln och går mot dörren. De krockar nästan när hon kommer ut och hon drar häftigt efter handen. I smoking är han snyggare än någonsin. Skjortan är bländande vit Flugan och görden går i en diskret, mycket mörk, violett nyans. Hans svarta, tjocka hår ligger blankt bakåtkammat över huvudet. Den intensiva blicken fångar henne och leendet, det där leendet som gjort henne så svag så många gånger, leker i hans mungipor. Hon kastar en snabb blick längs korridoren ut mot festlokalen. Hans syns inte till någonstans. Och förresten, vad är mer oskyldigt än att hon småpratar med hans bästa vän på nyårsafton? Han fångar in henne genom att sätta en hand mot väggen på varje sida om hennes axlar. Hon låter det ske, lutar sig tillbaka mot väggen, möter hans blick och ler. Hej, mr Cool, hur går det? För några sekunder låter han blicken glida neråt, Gör en kort paus vid hennes urringning och sedan vidare ner över magen, höfterna. Den jäven Han klär av mig med blicken och han vet förbannat väl att jag inte har något emot det. Hans blick möter hennes igen. Sedan blundar han och drar in luft genom näsan. Du är speciell, Veronica, viskar han. Du doftar underbart och då menar jag inte din parfym. Hennes hjärta slår fortare. Hastigt kastar hon ännu en blick längs korridoren mot sorlet, champagnen. Tomt. Han böjer sig framåt och låter snabbt sina läppar nudda hennes hals långt bak nära nacken. Hennes kropp reagerar på hans närhet, hans läppar, doften av hans aftershave och hon känner sig plötsligt svag i benen. Leendet igen och hans blick fixerar hennes. Jag känner på mig att det här kommer att bli ett riktigt bra år, säger han lågt. Vi borde ses.